God kväll härifrån Norrköping och SMHI, här är Petter Lind. Ja, Sverige ligger just nu inklämt mellan lågtryck ute på Nordatlanten i väster och högtryck i öster. Och det lite fastlåsta väderläget med svaga syd- eller sydostvindar, det har lett till gråmulet väder med dimma här och var över praktiskt taget hela landet de senaste dagarna, liksom idag. Men nu så sker en viss förändring. Det kommer in en del fronter som främst imorgon eftermiddag och kväll aktiveras med regn här och var över landet. Och i nordvästra Norrland så väntas också snöfall. Då har vi följande utsikter som gäller fram till fredag kväll. Södra Götaland och Öland. Här blir det mest mulet med lokal dimma. Främst imorgon lite regn här och var. I natt lokalt under 5 grader, annars 6-10 grader. Svag vind. Norra Götaland och östra och sydvästra Svealand. Mulet med diesel i dimma och lokalt lite regn som till fredagskvällen kan bli mer allmänt. 6-9 grader såväl dag som natt och svaga vindar. På Gotland blir det mest mulet och imorgon lite lätt regn här och var. 6-10 grader såväl natt som dag och mest sydostlig vind. Nordvästra Svealand, mulet med lokal dimma och duggregn. Sent imorgon mer allmänt regn, men då väntas inga stora mängder. 3-6 grader och svaga vindar. Södra Norrlands kustland och inland, mulet med lokal dimma och tidvis duggregn, 36 grader och svaga vindar. Och södra Norrlands fjälltrakter, här blir det mest mulet med diesel i dimma och tidvis något duggregn. I natt och imorgon förmiddag, främst i väster, en del klara områden med någon minusgrad. Till sena eftermiddagen sen åter mest mulet. Sydostlig vind på kalfjället, tidvis frisk. Norra Norrlands kust och inland. Mulet och det faller lokalt ut lite duggregn eller snö. I natt från -3 till +1 grader. Imorgon något regn som under kvällen blir mer allmänt regn och då på delvis kalla vägbanor. I Lappland även snöfall. 0-2 plusgrader och vinden blir mestadels svag. Norra Norrlands fjälltrakter. Här dominerar molnen också, men i gränsfjällen tidvis en del klara områden och i natt 1-5 minusgrader. Imorgon tidvis regn eller snö och nära 0 grader. Och vinden där blir mest sydostlig. Sen under lördagen så blir det mest mulet. Kanske att det kan klarna upp över sydligaste Götaland och då drygt 10 plusgrader där, annars lite lägre. Över norra Sverige så rör sig ett regnområde norrut med 1-5 plusgrader. I Lappland även snöfall och någon minusgrad. Sen under söndagen så kom ett nytt regnväder in västerifrån. Och i norr fortsätter det att vara bara lite lätt regn här och var. Och det fortsatt milt. Sen i nästa vecka då, måndag och tisdag, så blir det något kallare. Norrland kan få snö här och var. Men troligen så blir det mest små mängder. I söder däremot så ska ett rätt så intensivt lågtryck passera och ge kraftigt regn. Och det kan i samband med det också bli blåsigt. Men detaljerna kring det här är väldigt osäkert i dagsläget. Sen på onsdag så passerar en högtrycksrygg med klart väder på många håll. Och det ger då chans till lite efterlängtad sol. Och det blir också lite kallare även i söder. Sen under resten av veckan så fortsätter det ostadiga vädret över stora delar av landet. Och så då till dagens högsta temperaturer. Stockholm nådde som högst 9 grader. Göteborg 10, vilket också är högst för dagen, som också noterades i Visby och på några andra platser i Skåne. Malmö 9, Kalmar 8, Visby som sagt 10, Jönköpings flygplats och Norrköping 8. Karlstad och Gävle 7, Mora 6, Sundsvall 7, Östersund och Storvallen 5, Umeå 4, Vilhelmina 2, Luleå 1, Jokkmokk minus 1, Kiruna 0 och Kattjokk minus 2 grader. Utrikes då, Oslo haft som mest 8 plusgrader, Helsingfors 6, Riga 8.
London 15, Paris 13, Nice 18, Berlin 15, Wien 13, Warszawa 15, Moskva 3, Malaga 20, Rom 19, Belgrad 17 och Aten 21 grader. Och den allra högsta temperaturen noterades ifrån Bonifati i Italien, där man noterade 27 grader. Och så då en nederbördssammanställning för Sveriges del det senaste dygnet. Och i samband med det här stabila väderläget har det kommit väldigt små mängder på våra stationer. I Götaland och Svealand så är det ett antal stationer som har fått en millimeter, bland annat Kolmården, Målilla, Floda, Hamra och Västerås. I södra Norrland så har Västmarkum fått 3 mm, Skogsudde och Torpshammar 2. Och i norra Norrland så har Piteå, Vidsel och Arjeplog fått 2 mm, Glommersträsk, Parkalompolo och Fredrika 1 mm vardera. Och med det så går vi över till en sjöväderprognos. Ett högtryck över Ryssland sträcker sig med en rygg in över Skandinavien. Lågtryck rör sig norrut över brittiska öarna, men på sikt närmar sig lågtrycken de svenska farvattnen med tilltagande vindar. Och dimma förekommer främst vid de södra kusterna. Längs Östersjökusten kan dimman vara tät med sikt under 200 meter, men en förbättring väntas senare under fredagen. Utsikterna då till fredag kväll. Tyska bukten och fiskebankarna. Syd 3-8 meter i sekunden. Under natten vridande till sydost och något ökande. Imorgon sydost 7-11, mest god sikt. Sydutsira omkring syd 5-10. Imorgon sydost och ökande till 10-14, måttet till god sikt. Skagrak och Kattegat. Syd eller sydväst 1-5 i natt växlande. Imorgon sydost och till kvällen 6-9, måttet sikt och lokal dimma. Vänern växlande 1-4, imorgon mest ostlig vind och något ökande. Och måttlig sikt med lokal dimma. Öresund och Bälten och sydvästra Östersjön växlande 1-4. Imorgon sydost och något ökande. Och fredag kväll 6-10. Måttlig till dålig sikt med lokal dimma. Södra Östersjön. Omkring nord 2-6 med risk för dimma. Imorgon ost eller nordost. Söder om Bornholm tidvis växlande. Till en början dimma, annars måttlig till lokal dålig sikt. Sydöster om mellersta Östersjön växlande 2-5 i morgon eftermiddag eller kväll, syd eller sydost och lite ökande. Måttlig sikt med främst kustnära dimma. Norr Östersjön växlande 1-5 från i morgon eftermiddag mest ost. Måttlig sikt främst vid kusterna dimma som kan vara tät. Rigabukten sydost 1-5 och måttlig sikt. Finska viken syd eller sydost 1-5 i öster i morgon eftermiddag något ökande. Måttlig sikt och lokal dimma. Ålandshav och Skärgårdshavet, sydost eller växande 1-5, måttlig sikt, främst i kusterna, dimma. Bottenhavet, omkring syd 2-5, imorgon växlande. Sent fredag något ökande sydostvind. Måttlig sikt med lokal dimma, främst vid svenska kusten. Och norra Kvarken och Bottenviken, syd eller växande 1-5, imorgon kväll sydost och något ökande. Måttlig sikt och lokal dimma. Vindutsikter för lördagen, samtliga farvatten får då vind mellan syd och ost. Och vi avslutar med aktuella observationer. Skagen, syd 3 meter i sekunden och dimma. Nordkoster, sydost 3, dålig sikt och regn. Måseskär, syd 4 och dålig sikt. Pålgrunne, sydost 2, Vinga, sydost 4. Hallands Väderö, syd 3 och dålig sikt. Falsterbo, lugnt. Skillingen, nordost 1 och dålig sikt. Hammarodde och Hanö väst 2 dålig sikt. Ölands Södröde nord 2 och dimma. Ölands Norröde nordväst 2 dålig sikt. Harstena väst 1 och dimma. Hober nord 2 och dimma. Fårösund lugnt men dimma. Gotska Sanden syd 2 dålig sikt. Landsort väst 3 och dålig sikt. Svenska Högarna syd 2 och dimma. Finska Ute sydost 2. Nyhamn syd 3 och dålig sikt. Örskär syd 1 och dålig sikt. Brämön sydväst 2. Lunge syd 3 och dimma. Järnesklubb nordost 2 och dålig sikt och regn. Holmön nordost 3 och dålig sikt. Bjureklubb väst 3 och dimma. Rödkallen nordväst 1.